Välkommen till Energimyndighetens instruktionsfilm för den praktiska användningen av Styrels planeringsdokument. Filmen utgår ifrån statliga myndigheters perspektiv och syftet med filmen är att du som ska använda planeringsdokumenten ska få se hur det går till rent praktiskt. Om du är intresserad av en annan aktörs del i styrelseprocessen eller till exempel hur identifieringen av samhällsviktiga elanvändare går till, gå in på www.energimyndigheten.se/styrel eller klicka på länken i beskrivningen nedanför filmen om du är inne på YouTube. Filmen är ett komplement till handboken och användarhandledningen och du bör därför ha dem nära till hands när du tittar. Även de finns tillgängliga på hemsidan. Du kan när som helst pausa filmen om du själv vill testa någonting som demonstreras eller hoppa till ett annat avsnitt genom att klicka på länkarna vid innehållsförteckningen i informationsrutan. Statliga myndigheter är framförallt med i styrelseprocessens steg 1. Planeringsomgången börjar med att statliga myndigheter laddar ner planeringsdokument 1 från Energimyndighetens hemsida och påbörjar sitt arbete med att identifiera samhällsviktiga elanvändare. Myndigheterna skickar dessutom ut planeringsdokument 1 med relevant information till privata och andra enskilda aktörer inom sin sektor som identifierar samhällsviktiga elanvändare och på ett lämpligt sätt för över ifyllda planeringsdokument till myndigheterna. Slutligen sammanställer och för myndigheterna över planeringsdokument 1 med länsspecifik data till alla berörda länsstyrelser. Resten av den här filmen kommer att visa hur planeringsdokument 1 och dess funktioner kan användas. Nu har vi alltså planeringsdokument 1 framför oss. Innan du börjar arbeta i ett planeringsdokument, klicka först på Aktivera innehåll eller Enable Content i den gula raden. Överst i dokumentet hittar du rutor där du kan skriva in diarienummer, sekretess och övriga kommentarer. Under rutorna ser du 5 knappar som aktiverar dokumentets inbyggda funktioner, något som vi kommer att prata om lite senare, och slutligen själva listan med samhällsviktiga elanvändare. För att få mer information om vad som ska stå i respektive kolumn, vila muspekaren över rubrikrutan. Som myndighet identifierar vi elanvändare både inom den egna verksamheten och inom vårt ansvarsområde. Till att börja med skriver vi in en av våra egna elanvändare manuellt. Börja med att fylla i det län och den kommun som elanvändaren finns i. I kolumnen avsändare skriver vi in vilken organisation som har rapporterat in elanvändaren. I det här fallet är det vi själva, Telemyndigheten. Under samhällsviktig verksamhet skriver vi in vilken slags verksamhet det gäller och i nästa kolumn fyller vi namnet på elanvändaren. Nästa kolumn berör prioritetsklass som anges i form av en siffra mellan 1 och 7. Vi väljer att inte fylla i den här kolumnen ännu utan vänta tills vi har alla elanvändare registrerade. Sedan ska elanvändarens adress, postnummer och postort fyllas i. Om det inte finns någon adress går det bra att fylla i med geografiska koordinater. Finns det ytterligare information om elanvändaren och varför den har fått sin prioritering kan detta skrivas i kolumnen för eventuell kommentar. Annars skriver vi helt enkelt ett X. I nästa kolumn ska elanvändarens anläggningsidentitet, GSRN-koden, fyllas i. Och här är det extra viktigt att vara noggrann. Att anläggningsidentiteten fylls i korrekt är avgörande för att elanvändaren ska kunna vara med i styrelunderlaget. Anläggningsidentiteten ska vara 18 siffror lång och börja med siffrorna 735999. För information om hur du får fram en elanvändares anläggningsidentitet hänvisar vi till handboken. Om elanvändaren omfattas av sekretess hänvisar vi till relevant lagstiftning i nästa kolumn. För att det inte ska råda något tvivel ska det alltid stå något i kolumnen, så om en elanvändare inte omfattas av sekretess skriver vi in ett X. I nästa kolumn ska datumet när elanvändaren identifierades fyllas i. Formatet ska alltid vara år, månad, dag, så att det går att sortera. Nätkoncessionshavare, det vill säga företaget som ansvarar för elledningen, fyller vi i som sista kolumn. Övriga 3 kolumner fylls endast i av respektive nätkoncessionshavare. Nu ska vi börja titta på dokumentets inbyggda funktioner för import och export av styrelldata. Många aktörer har data från föregående planeringsomgångar som utgör en bra grund även för denna planeringsomgång. Tryck på Importera data från nedsparade filer, gamla planeringsdokument 2014. Välj sedan filen med den gamla datan och tryck på Öppna. Varje gång data importeras in till planeringsdokument 1 skapas automatiskt en rapport som visar hur många objekt som har importerats. Denna rapport kan vara bra att spara ner, särskilt ifall något verkar ha gått snett med importen. Se till att ge filen ett unikt namn. Spara. Och stäng sedan ner rapportrutan. Eftersom många aktörer samlar in elanvändare från andra aktörer inom sin sektor
finns det också en funktion för att importera planeringsdokument 1 från nuvarande planeringsomgång. För dig som användare fungerar den på precis samma sätt. Klicka på knappen, välj vilken fil du vill importera och klicka på öppna. Detta kan förstås upprepas för varje inkommet planeringsdokument. I den här rapporten kan vi se att ett objekt som har importerats har samma GSRN-kod som ett objekt som redan finns i listan. Den här rapporten är alltså extra viktig att spara så att vi har tillgång till informationen om vi inte kan hitta dubbletten direkt. Vi stänger ner rapporten och tittar efter 2 rader som har samma anläggningsidentiteter. I det här fallet var det enkelt eftersom de av en slump låg bredvid varandra. Genom att jämföra de 2 raderna kan vi se att det bara rör sig om ett stavfel. Därmed kan vi radera en av raderna och gå vidare. Hade det rört sig om 2 uppenbart olika objekt med samma GSRN-kod hade vi behövt kontakta båda dess avsändare för att avgöra ifall någon av dem blivit felregistrerad. När mängden objekt ökar kan det finnas anledning att filtrera fram en viss typ av elanvändare eller objekt från en specifik avsändare. För att göra det, klicka på pilen nere till höger i kolumnen som du vill filtrera på och kryssa sedan i de objekt som du vill se. Vi väljer att bara se objekt som Tele4 Sonus har skickat in. Under filtrerat på visas de kolumner som just nu har ett aktivt filter. Med hjälp av knappen Ta bort all filtrering kan du återställa dokumentet så att alla objekt syns igen. Vid prioritering av samhällsviktiga elanvändare används klasserna 1-7 som fylls i kolumnen. Kolumnen till höger fylls i automatiskt med en poäng motsvarande varje prioritetsklass. I styrelhandboken finns information och tips om hur prioriteringen går till. Det är viktigt att se över och eventuellt ändra de prioritetsklassningar som andra aktörer har gjort. Observera att myndigheten vid behov kan höja en elanvändares prioritetsklass men inte sänka den utan en dialog med uppgiftslämnaren. Myndigheternas sista uppgift i denna fas är att dela upp och på lämpligt sätt föra över sin data till landets länsstyrelser. För detta används knappen Skapa separata underlag. När du klickar på knappen kommer det upp en ruta där du kan välja hur du vill dela upp datan som ska skickas ut. På län, kommun, avsändare eller nätkoncessionshavare. Som myndighet väljer vi att dela upp datan utifrån ett specifikt län. Även här är det viktigt att döpa dokumentet till ett unikt namn så att både vi och mottagaren förstår vilken data det handlar om. När vi trycker på spara kommer det nya dokumentet att skapas. Detta tar olika lång tid för olika datorer och beroende på dokumentets storlek. I detta steg kan det ibland upplevas som att ingenting händer eller att programmet har hängt sig. Detta är dock normalt, så låt det få ta upp till 3 minuter innan du försöker stänga ner programmet. Upprepa sedan detta steg för varje länsstyrelse som ska ta emot data. Nu har vi gått igenom alla funktioner som myndigheter använder i sin del av styrel. Om du vill veta mer om styrelprocessen eller har några andra frågor, gå in på www.energimyndigheten.se/styrel. Tack för din uppmärksamhet och lycka till med planeringen!